Vintern 1520 drabbar danska och svenska styrkor samman här ute på Åsundens is utanför Ulricehamn. Danskarna vinner slaget och Sveriges riksföreståndare Sten Sture får ett sånt hårt skott så hela underbenet slås av. Han kommer sen att avlida. Nästan på dagen 440 år senare, i februari 1960, kommer den här trakten att drabbas av en annan hårdskjutare, nämligen kanonen från Marbäck. Det är i det här huset i Marbäck hon växer upp, Pia Sundhage. Här bor hon under en stor del av sin uppväxt tillsammans med pappa, mamma och ungefär 500 syskon. Ja, alla har ju inte fötts när den här bilden tas. Hur var hon då, lilla Pia? Ja, det sägs att hon var livlig, lite pojkaktig och hade ett enormt rättvisepatos. Lekte hon 20 minuter med lillebror, ja, då skulle hon leka exakt 20 minuter med lilla syster. Och håll i er nu, för här har jag ett unikt dokument. Det här kan vara den sista kända bilden på Pia Sundhage i klänning. 2 år gammal. Men redan här har hon kommit in i hennes liv. Bollen. Bollen. Men var finns då bollen? Ja, den borde komma... här! På Åsunda! Det var ju här Marbäcks IF tränade. Problemet var bara att fotbollslaget Marbäcks IF inte hade något tjejlag. Det var inga problem. Jag döpte ömman till Pelle. Hon fick spela med killarna och hon sköt kanonhårt. Tack ska du ha, tränaren. Men hur kommer det sig att Pia lärde sig skjuta så där kanonhårt? Jo, för hon satsade just på hårdhet istället för precision. Och så hade hon ju Sveriges bästa träningsverktyg. Samma som Björn Borg faktiskt. En garagedörr. Aj. Så ska man inte träffa riktigt då, men dörren ska man träffa. Inte väggen, inte grönsakerna och framförallt inte här, Pia, eller hur? Just det. Den här ska man inte träffa. Man ska inte träffa den en gång, man ska inte träffa den fler gånger. Pia, var det inte så att pappa till slut fick sätta för plywood? Så Pia, du kanske själv ska berätta för oss. Hur många glasrutor gick det egentligen åt innan du blev kanonen i Marbäck? Ursäkta.